Hallå, mina smultronmusslor. Vi plockar upp i Star Tropics där vi slutade igår, mitt i all fail. Vad blir det idag? Mer fail kanske? Det finns en chans för det. Men jag ska göra mitt bästa. Jaha, jag glömmer alltid bort att man inte får gå av de här plattorna. Hämta de här fina kulorna på snören. Jag behövde hackla mig. Dö! Flygande apa med vingar. Eller du, hoppande apa med vingar kanske var mer passande. Sluta akta dig för mina kulor. Sådär. Bra, kom igen. Anfall mig. Gött. Yay! Vi har hela 9 stycken kulor kvar också. Damn! Dö, orm! Wee! Wee! Nu kommer det klurigare. Hoho! Sådär! Nu kommer det! Mördarrummet! Nej, det var inte alls det, förlåt. Jag tänkte fel. Jag tänkte på att det var skelettstrutsarna som var på väg mot oss igen. Wee! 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 Men så jävla läskiga! Ja! Kolla här, det är ett upp- och nervänt kors i rummet också. Det bara visar på att de här skelettstrutsarna är fan så läskiga. Det här rummet är lurigt. Det blir mörkt när man går in i det. Heder att komma ihåg vart man var. Precis. Nej, nej. Tack. Och så ska vi trycka på knappen här uppe. De där plättarna där nere. Kanske det var någonting på. Nej. Troligen inte. Oh my god! Det är klart! En slurp Red Bull för att glädja mig. Wow, you done it! Wow! En golfklapp blir det. Ja, vi ska försöka. Tack! Nästa by! Hurra, hurra! Ja, här är en brottare tror jag. Han har sån här brottardräkt på sig. Välkommen till Miracola. Tack. Undrar när en Coca-Cola kommer. Jep, jag dog nästan på sjön. Jävla fjol. Hej. Men herregud, gamla skämt. Två byar i rad är fan patet. Hej. Har de varit sjuk? Nej, men snutt i guld. Hej. Ja. Ja, hon var fan så mycket snyggare än vad du är. Ja, varför att inte du klarar av sanningen, jävla tomt. Hej. Va? Han älskar sin dotter. Wow. Det har aldrig hänt någonsin att någon har gjort historien. Åh. Oh. Mer mjölk. Ge mig din mjölk. Tack. Ska vi ner här och hälsa på någon som finns här borta. Kan det vara då? Men allvarligt, vem får jag pratat med alla ju? Fan, alltså det är gräs och grejen för att man ska liksom behöva prata med alla för man ska få reda på alla. Där står det någon, herregud. Man måste prata om alla för man ska liksom typ komma vidare i spelet, annars får man inte gå in. Okej, okay, det var jävligt bra att veta. Chikola. Chikaka! Snälla. Va? Oj, vad jag skrek, förlåt mig så mycket. Jag pratade med honom, jag pratade med henne. Vänta lite, jag vet vad felet är. För nog den där bruden här jag pratade med. Jag tror jag måste fråga henne, säga henne typ att du är snyggast i världen. Du är snyggast. Jag vet, jag är söt. Det kan vara det. Ja, för vad fan bryr sig han om vi tycker hon är snygg eller inte? Jag vet inte, hoppas att det är det, annars så blir jag galen. Hallå!
Hej, någon med röda ögon. Det är Darth Maul vi ska prata med. I'm just hanging out, okej. Okay. Oj, vi kan gå på borden. Mannen med valrossmustaschen är här. Jag är en valross, säger han. Och ni som inte kan engelska översätter han. Jag har en valrossmustasch, jag heter Ulf. Kan du hjälpa mig? Min valrossmustasch är inte särskilt finklippt. Ja. Oj, fick det blitt, ja, bla bla bla. Min dotter har somnat. Jaha. Okej. Hur visste du att mitt skepp var trasigt? Jag sa inte ett ord, du bara stod och babblade hela tiden. Ja, då måste vi gå och snacka med hans dotter. Eller ja, hon har inte mycket att säga, men hon sover i ett rum någonstans. I en annan del av världen. I en annan del av världen, na na na. Nej, det var nog inte rätt melodi, va? Det var typ, jag tror det finns en dörr här någonstans in till hennes rum. Japp. Eller hennes rum är det inte, men där hon ligger. Hej. Nej, jag heter Hartvig. Hartvig. Inte Mike Pucko. Sov hon inte alldeles nyss? Ja, precis. Ja, förstår man inte på det här spelet ibland. Du. Nu får vi gå vidare. Hit bort till höger. Nu ska vi gå och vidare. Tror ni att det kommer ta lång tid att rädda den här dottern? Har det tagit att fan 2 videos och få den jävla skiten gjord? Good luck, tack. Ja, vi ska hålla oss. Ska jag försöka hålla mig? Wow. Åh, en stjärna. Vill du en stjärna? Se på mig. La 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 la. Kom igen, dö. Tackar. Varför dödade de? Jag behövde inte ens det. Nej! Help! De är fan så läskiga de där alltså. Men hallå, så. Nej, det är en mörka rum. Så en jävla plåga. Hur fan såg rummet ut? Jag får gå tillbaka och kolla. Vänta, då måste jag snart små strutsarna igen. Skit. Okej, jag har kommit. Så. Tja! Okej, jag kanske skulle ha gjort. Ja, då börjar vi från början. Börja om på nytt. Varför ska man sörja? Tider som har flytt. Jag mötte en flicka. Vi var så kära i varann. Sen kommer jag inte ihåg vad som hände sen. Du. Jag är dum i huvudet. Varför är det så? Jag blir inte så glad när jag hör pipet av lågt liv. Nu kommer en mördarstrutsarna som är så läskiga. Jag gillar inte att de kommer förbaskat. Nu måste jag vara försiktigare. Nej. Fortsättning imorgon. Kommer han överleva? Kommer han bli mos? Blir det game over? Allt i morgondagens avsnitt av Let's Play Star Tropics på svenska. Hejdå!